vi ska prata internationella möjligheter. Och jag har Katarina Rönndahl med mig. Mm. För jag vet inte, vad är det nu, tredje gången vi sitter så här? Ja, tror jag. Ja, det är väl så. Ja. Och den här dragningen som du ska ha nu, den gäller ju då för både utveckling och drift av mjukvarusystem och webbprogrammerare. Och det handlar ju helt enkelt om den här möjligheten att kunna läsa delar av utbildningen vid ett utländskt universitet. Ja. Yeah. Och vilka möjligheter som finns. Så ja, varsågod. Ja, ja. Katarina Rönndahl heter jag alltså, och jag jobbar som internationell koordinator på fakulteten för teknik. Och jag ska berätta lite om internationella möjligheter. Lite om varför ska man göra det, vad kan man göra. Och sen går jag in lite mer på utbytesstudier, ansökan och så. Och sen kommer jag också prata om att skriva uppsats utomlands eller och göra praktik. Och så kan man ju också ha lite internationella möjligheter på hemmaplan som jag kommer nämna lite kort. Vi börjar med varför det är bra med internationell erfarenhet. Ni har säkert själva kanske tänkt på detta, men det är ofta något som uppskattas av arbetsgivare. Det gör att ditt CV sticker ut lite extra. Det visar att du har tagit egna initiativ och man lär sig överleva i en annan miljö. Det är en bra erfarenhet att skaffa sig. Man förbättrar också sina språkkunskaper och kommunikationsförmåga. Får möjlighet att skapa nätverk, personlig utveckling, för att nämna en del. Och man har ju väldiga möjligheter nu när man läser vid universitetet då, eftersom vi har avtal med universitet runt om i världen och samarbetar mycket med dem. Så de möjligheter man har är att man kan åka på utbytesstudier då till någon av våra partneruniversitet. Kan man göra år 2 eller 3 eller efter studierna. Man kan göra praktik efter man har tagit minst 45 poäng. Och man kan skriva självständigt arbete utomlands om man går en 3-årig utbildning och ska göra ett examensarbete, kandidatuppsats. Och sen kan man ju också under hela utbildningen träffa våra inkommande internationella studenter bland annat. Ja, som jag sa så har vi ju avtal runt om i världen och ungefär 700 partneruniversitet har vi i mer än 60 länder. Och det gör ju att vi kan byta studenter med varandra. Det är inte så att vi byter en mot en, utan det är totalt sett så har vi möjlighet att skicka studenter till de här universiteten. Och varje år så åker ungefär 500 studenter från LNU ut på något utbyte. Och vi tar emot något fler studenter. Att åka på utbytesstudier innebär att man under 1 eller 2 terminer åker till något av våra partnerlärosäten. Och man, poängen som man läser där då blir en del av den utbildningen hos oss här hemma. Man byter alltså ut kurser som man skulle läst hemma mot kurser på något av våra universitet i världen. Man får CSN under utbytet också, och man kan få ett extra studielån också. När man åker iväg. Man betalar ju resan själv. Men det kostar ju inget. Man behöver inte betala terminsavgifter på våra partneruniversitet. Och om man åker inom EU eller Island, Norge, Liechtenstein, Makedonien eller Turkiet, så kan man få ett Erasmus-stipendium som är mellan 360 och 420 euro per månad. Beroende på lite vilket land man åker till. Man ansöker året innan man ska åka, så det är viktigt att man håller koll på deadlines. Så, när kan man då åka? Det beror ju lite på vilket program man läser, när det är lämpligast. Och man kan ju alltid kolla med sin programansvarig med detta. Men för utveckling av drift och mjukvarusystem så är det framförallt för 5 eller 6 eller efter studierna. Webbprogrammerare är ju termin 3 eller 4 eller efter studierna då, för man kan åka. Man kan söka när man går sista året och åka precis efter. Ja, där, om jag får fylla i lite, så för webbprogrammerarna så beror det lite på också. Väljer man att läsa vår påbyggnadsutbildning så har jag haft studenter som har åkt under då termin 5. Ja, just det. Så att lite beroende på, men om ni vill göra det här under den 2-åriga webbprogrammerutbildningen, ja, då är det ju mot slutet på utbildningen, alltså termin 3 och 4 som gäller. Utveckling och drift av mjukvarusystem passar nog bäst under de sista terminerna här 5 och 6, men det är inte omöjligt att få till det här även
termin 3 och 4 på UDM. Så att, men vi får ju hålla en kommunikation där i så fall, så ni får höra av er och fråga, och sen får vi bolla lite vad som kan vara lämpligt. Det beror ju också på vilket universitet man tänker sig åka till, vad finns profilen där, så att vi inte... Och jag har ju haft studenter också som, i och med att vi kör alla kurser på distans, så har vi kunnat hitta upplägg där man har läst några av våra kurser samtidigt som man är iväg. Mm. Man kanske inte vill missa den här profilkursen som är viktig för utbildningen, men samtidigt bredda sig utomlands. Så att det är ganska flexibelt det här för vår utbildning. Mm. Vad man kan läsa då? Ja, ni kan ju titta i programplanen och utbildningsplanen och se vad ni skulle ha läst den terminen som ni planerar att åka iväg. Och så försöker man hitta motsvarande kurser. Sen bestämmer man ju kurserna i samband med, eller i samråd med sin programansvarig då. Och skulle det vara så att man vill åka och det ändå inte funkar, så kan man ju göra en individuell studieplan också när man kommer tillbaka. Men de flesta gör ju. Går ju ändå till god räkna inom utbildningen. När det gäller utbytesstudier då och de här avtalen vi har, så finns det lite olika typer av avtal. Vi har dels de som är universitetsövergripande, och det innebär att alla kan söka då. Alla på hela LNU kan söka platser på de universiteten. Vi har också några som är fakultetsövergripande, där alla ni som studerar vid vår fakultet kan söka. Och det man ska göra är ju att man går in och tittar på universitetens hemsida och ser så att de har det man vill intressera av, helt enkelt. Och på ett språk som man behärskar. Sen har vi ju då Erasmus-avtal som är inom EU, Island, Norge, Liechtenstein, Makedonien och Turkiet. Där man då kan få det här stipendiet. Och de avtalen är oftast då inom ämnet, så då kan man ju inte exempelvis söka för de som tillhör ekonomihögskolan, utan då är det ju våra inom informatik då, eller nej, förlåt, datavetenskap är det ju i ett fall. Här är det så fel. Och sen har vi också, förutom de här avtalen som vi har, så är vi med i konsortium där det flera universitet ingår. Exempelvis Nordplus, då är det inom Norden, där kan man också få ett stipendium för att åka dit. Sen finns det något som heter ICEP, och då är det platser i hela världen, främst USA. Då söker man till det här konsortiumet, och det är ungefär 200 universitet som är med där. Så då gör man först en ansökan, då skriver man bara att man vill åka genom ICEP, och sen nästa steg så får man välja universitet där då. ICEP fungerar lite så att tanken är att det ska inte vara dyrare att studera utomlands än i det landet man bor i. Och det innebär att man betalar in en summa i början då, som sen ska täcka bostad och mat då. Och i Sverige så är det 32 000 för närvarande då, som man får betala i början där. Men då har man ju sen bostaden och mat betalt där. Ett annat konsortium är USAC. Det framförallt så är det språk och kultur man läser där, men det kan även finnas andra möjligheter. Och om man till exempel åker efter sin utbildning, så kanske man vill läsa språk, och då finns det ju möjlighet att göra det också. Får jag fråga lite, för du sa det här om språk till det. Om man till exempel är intresserad av att åka till Turkiet, får man räkna med att den undervisningen kommer att vara på turkiska då, eller finns det också engelska kurser man kan... Det finns engelska kurser, och många universitet erbjuder ju engelska kurser, och vi försöker ju ha avtal med de som gör det, men det kan vara problem även inom, om man säger, Spanien, att det är många kurser på spanska eller franska, så att man får kolla det. Men när man tittar i ansökan så står information där, då står det kanske OPS mest kurser på italienska exempelvis, eller så står det mycket kurser på engelska kanske, så då... Ja. Och i vårt fall så misstänker vi ofta USA som drar, i alla fall i den här branschen, ganska mycket. De studenter jag direkt kan komma på som har åkt iväg har nog alla åkt till USA faktiskt, så då är inte språket... Nej, det är det inte. Sen har vi också många som åker faktiskt inom IT då, åker till Korea och Hongkong. Och där funkar det också med engelska väldigt bra. Det är många som vill åka dit för att de är lite för, kanske när det gäller teknik så... Och vi har väldigt bra avtal med ett fakultetsövergripande avtal med Hong Kong University of Science and Technology.
som är ett högt rankat universitet. Mm. Även Korea har vi många bra universitet. Mm. Ja, här har jag lite exempel på avtal inom datavetenskap och medieteknik då, som ju ni tillhör då. Och Erasmus-avtalen som är inom Europa då är Armenien, Georgien, Tyskland, Österrike. Ja, jag har bara räknat upp några här, det finns kanske fler också. Det finns kataloger på den länken som ligger där ni kan se mer om de här universiteten. Vi har också vissa avtal med universitet där man kan få stipendium, som exempelvis Armenien har vi ett projekt, så där kan man också få ett stipendium om man åker dit. Sen är det ju de andra som ligger inom Europa eller inom EU där, så man kan få ett Erasmus-stipendium. Sen har vi ju, som jag nämnde också, avtal exempelvis Hong Kong University of Science and Technology och några universitet i Korea, Macau, och i Sydamerika har vi också några stycken där. Förutom de här avtalen då, så har vi ju de universitetsövergripande. Där finns det ju många destinationer och dit kan ju även ni söka då. Det man ska göra är ju att man går in och kollar på universitetets hemsida och ser så att det finns det ni är intresserade av att läsa. Behöver inte välja kurs i det första skedet, utan man väljer ett universitet, så man ska bara kolla att de har liksom datavetenskap, ja, eller vad ni nu precis, att ämnet finns då. Och om man ju tittar då på vad studenter har varit iväg, ja, som du sa, så är det mest USA där. En kille som var iväg i University of Wyoming förra året där. Ja, det var väl Robin, va? Tror jag. Så att, om ni vill så kan ni ju leta upp Robin på Slack och höra lite hur han upplevde det. Ni hittar honom nog i random-gruppen där han brukar posta någonting varje fredag, så vet ni vem jag menar. Ja, men det är jättebra faktiskt att kolla med andra som har varit iväg. Ansökan då. Man behöver ju söka läsåret innan man ska åka på utbyte. Så om ni vill åka nästa år, då är det nu ni ska söka helt enkelt. Om ni ska åka, det finns en ansökningsomgång som är för platser utanför Europa. Och den öppnar i oktober och har deadline 15 november klockan 1. Och det är viktigt med klockslaget där. Jag fick in en student en gång som kom 1:30 och sa, nu är jag redo att söka. Men ja, tyvärr, de är väldigt stränga med deadlinesen där, så det är viktigt att hålla den. Sen finns det också en annan ansökningsomgång för platser inom Europa, och den öppnar i januari och har deadline 15 februari. Och i denna ansökningsomgång kommer det också finnas restplatser från den första med platser utanför Europa. Det brukar alltid vara en hel del faktiskt. Hur går den här ansökan till, eller du kanske kommer upp till det, men är det helt enkelt bara ett formulär man fyller i, eller är det lite mer jobb att man ska ha med CV och personliga brev och sådär, eller hur ser det ut? Alltså man ska ju fylla i ansökan, och man ska fylla i liksom ett academic statement då, där man visar att man har kollat på hemsidorna på de här universiteten och liksom motivera varför vill jag åka just dit. Mm. Men det är en väldigt enkel ansökan faktiskt. Det är ett formulär man fyller i. Tyvärr är den inte öppen nu, så jag kan inte gå in och visa den. Men ni kan lätt gå in och kolla när ansökan öppnar och bara se hur det ser ut där. Man kryssar i och fyller i lite uppgifter. Men kanske man inte ska vara ute sista dagen där. Nej, man kan ha några dagar på sig innan i alla fall. Absolut. Det är någonting man måste kolla upp. Absolut. Så. För det som tar tid är ju egentligen att undersöka universiteten och se. Jag tror det är det som de flesta tycker är lite. För vi har så många avtal och veta vart ska jag åka. Just. Så att kolla det. Gå in på universitetens hemsida. Försök att hitta vad de har. Många vill ju veta kurserna redan från början, men det är inte alltid man kan se det så tidigt. Det beror på när de släpper dem, men man kan gå in och titta på förra årets kurslista om den finns tillgänglig och se ungefär. Mm. Man kan kolla med International Office, man kan kolla med student som har varit iväg innan och se vad läser de på det universitetet. Och man kan lista då i sin ansökan upp till 8 destinationer. Liksom första hand vill jag dit, andra hand och så vidare. Och här pratar vi nu alltså då hösten 2020.
hösten 2020. Om man exakt. Vill åka iväg läsåret som börjar hösten 2020 så är det de här datumen vi ska förhålla. Ja, det är det. Det, är det. Och när den här ansökan öppnar då så kommer det också finnas en platslista då där man ser vilka till universitet som man kan söka till. Och man kan, det är en lista man kan göra utsökningar på ämne, på land och så vidare. Och där ser man också information som står om universitetet. Det kan vara liksom språk, krav, vilket ämne. Om det till exempel är ett ämne som ni inte läser så står det kanske det bara för psykologistudenter och så vidare. Då kan ni inte söka. Men om det inte står något sånt, om det är universitetsövergripande, då är det att alla kan söka. Vad händer då sen? Ja, när ni har skickat in er ansökan då kommer de ju gå igenom dem och det man går efter är antal poäng man har tagit. Blir det konkurrens om platserna så är det betyg som gäller. Sen kan det också vara andra meriter, man kanske har läst någon annanstans exempelvis. Vi har ju så många avtal så att alla som vill åka kan ju åka någonstans. Men det är klart, har man bara ett alternativ, vill bara åka till ett väldigt populärt ställe. Australien är ju, har vi inte så mycket platser. Det är inte så att de vill åka till oss. Så, så där kan det ju bli lite konkurrens om de platserna. Likadant San Francisco är ett sånt ställe som är rätt populärt. Men alla som är beredda på att har fler alternativ kommer ju få en plats. Och efter det så får man ju då veta om man har fått en plats eller inte och vart man har fått en plats. Och då är det viktigt att man svarar snabbt på det här mejlet man får. Och att man kollar den mejlen som man angett i sin ansökan där. För om man missar det så missar man den platsen. Man måste svara inom rätt tid där. Det kanske man har några dagar på sig där. Sedan kanske det inte händer något på väldigt länge. Det är väldigt olika vilket universitet man ska åka till när man gör ansökan av kurser. Man kommer få information från International Office om när det är dags att söka kurser och göra ansökan till själva universitetet. Då. Man har ju fått sin plats men man ska söka kurserna sen. Då. Och det kan vara olika beroende på vilket universitet. Sedan ska man också innan man åker skriva ett learning agreement. Där skriver man då vilka kurser man ska läsa. Man ska gärna ta med några extra kurser, buffertkurser om det skulle vara så att schemat kolliderar så att man kan byta ut dem lite smidigt. Och då har man redan fått dem godkända innan man åker. I det här learning agreement står det också hur kurserna ska tillgodoräknas när man kommer hem. Vad det ska stå. I ett betyg sen kommer det ju stå ni har läst den kursen vid det universitetet och vilket betyg ni fick där och sen så kommer det stå motsvara då utbytesstudie inom datavetenskap eller vad det nu kan vara. Kan det finnas något problem där om vi kommer överens om ett upplägg där man kanske läser 75% vid det här partneruniversitetet och 25% kurser hos oss eller måste man upp i 100% på partneruniversitetet? Så att säga för att den här platsen eller hur alltså det som är problemet är ju att få uppehållstillstånd för studier permanent, alltså, ja. Så det är det att man ska ha man måste studier ha en viss då. Prestation där ja precis så är det ju sen om man inte klarar av alla kurserna det är ju en del kanske som inte gör det. Nej. Eller som också läser någon kurs hemifrån samtidigt då. Man kan ju kanske ha en extra att man, kurs att eller man så ligger på 150% kanske eller att man tar igen det kanske på sommaren eller något kan hända också. Och det här learning agreement ska ju då godkännas av programansvarig, skrivas under av programansvarig och av mig och av er då. Så att det blir ju er garanti liksom så ni vet när ni kommer hem att det här har jag fått godkänt innan så behöver ni inte ansöka om det sen. Och när ni kommer hem då så skickar ni bara med betyget och skickar in det här learning agreement, skriver under det. Och sen lägger vi in betygen då. Och jag brukar kalla till ett möte under våren för att gå igenom det här med learning agreement igen då. Okej, det var det om utbytesstudier. Och om ni har frågor om detta så kan ni ju förstås alltid mejla mig. Nu ska jag prata lite om att skriva självständigt arbete utomlands. För det är också en möjlighet man har som student.
om man, man måste ha tagit 150 poäng innan man kan göra det. Så om man går en treårig utbildning då, så kan man ju göra detta. Och att samla material, göra en fältstudie helt enkelt och använda det till sin uppsats då, till examensarbetet. Man kan ju hitta nya infallsvinklar, unika frågeställningar och ja, testa sina metoder, teorier mot andra kulturer och synsätt. Man söker ju alltså då inte någon kurs, utan man har ju sin vanliga kurs hemma, sin vanliga handledare. Man gör examensarbetet på samma sätt som alla andra, fast man skriver det på engelska, och man åker utomlands för att samla material. Man kanske behöver förbereda det lite längre innan, eftersom man åker till ett annat land och man ska liksom själv kanske ha någon kontakt där, och så det, att man tänker igenom det här lite tidigare. Men de som har varit iväg, de har ofta igen det sen, för de är ju mer förberedda när de väl börjar skriva, för de har ju redan börjat tidigare att tänka på detta. Mm. Och om man åker till ett låg- eller medelinkomstland, så kan man söka ett MFF-stipendium genom oss. Det är cirka 150 länder som är med på den listan, så det är ganska många länder man kan välja mellan där faktiskt. Man måste vara iväg minst 8 veckor och man måste gå en förberedelsekurs i Härnösand som är 2 dagar, en helg brukar det vara, där man träffar andra som också ska åka iväg på MFS och få lite information. Ansökan då, det är flera gånger, en eller flera gånger per år, så man får hålla koll på deadlines, och om man ska åka då våren 2020, då är det ju nu man ska söka 1 november. Men det kanske är lite, jag vet inte. Ja, det gäller ju er som går i trean. De som går i trean helt enkelt. Då är det nu man söker. Om man ska åka nästa år, så öppnar den ny ansökan den 1 mars. Och som stänger i maj där då. Ja. Och där kan det väl också vara bra att ha en dialog med Johan Hagelbäck, som är kursansvarig för exjobbet här. Så att han vet om det här också. Ja. Kraven då för att skriva MFS, som jag sa, så ska man ju ha tagit 150 poäng och man ska inte ha påbörjat forskarutbildningen, ha goda kunskaper i engelska för man ska skriva upp arbetet på engelska eller på språket i landet, förutsatt att det går att examinera, det måste man kolla in i så fall. Precis. Och så ska man vara svensk medborgare eller ha permanent uppehållstillstånd i Sverige. Och det är ju för det är SIDA som är finansiären, och deras mål med det hela är ju att öka intresset bland svenska för utlandsarbete helt enkelt. Mm. Ja, vi har ju några som har varit iväg på fakultet, bland annat i Kenya, Colombia och Filippinerna. Det var det om MFS, och nu ska jag prata lite om praktik. Det kan man också göra under studierna eller efter studierna. Man ansvarar då själv för att hitta praktikplatsen. Vi har ju samverkanskoordinatorer som kanske kan ha lite tips, eller era lärare kanske också känner till, jag menar, företagskontakter. De kan ju ha företag utomlands också. Eller inom koncern och så. Sen finns det också Erasmus Intern, som är en samlingsdatabas för praktikplatser på olika organisationer och företag genom hela Europa. Och den hanteras av Erasmus Student Network. Så där kan man gå in och kolla. Som sagt, vi ordnar ju inte praktikplatsen åt er, men om ni har fått en praktikplats så kan ni söka ett Erasmus-stipendium om ni gör praktiken inom EU. Och är borta minst 2 månader så kan man få ett Erasmus-stipendium genom oss. Och det är en löpande ansökan på det, så det är inga deadlines. Så när ni har fått ett okej från något företag ni vill åka till, så kan ni söka det genom oss. Nu har inte vi har inte praktik i utbildningen så att säga. Hur är det här någonting då man gör utanför så att säga den ordinarie utbildningen, eller kan man tillgodoräkna den här praktiken in i kurser på något sätt, eller hur brukar det göras? Det är ju lite upp till programansvarig. Så en del har ju praktik eller utbytesstudier, så en del program, så att det är lite
hur det bedöms. Ja. Jag kan ju tänka mig, vi har ju projektkurs till exempel. Ja. Och eventuellt att man kan samköra det i projektkursen på våren. Då, men ja, vi får nog diskutera det lite i så fall om det kommer. Det fall. Sen kan man ju också göra det under sommar. Ja, absolut. Det är ju en jättebra erfarenhet också. Eller efter studierna också, som sagt. Mm. Bra ingång också. Ja, men det är det ju. Okej, om ni vill ha mer information så finns allt som jag pratar om nu på hemsidan här. Jag ska visa den strax. Det kommer också vara en internationell dag den 10 oktober. Det blir både i Kalmar och Växjö. Det kommer vara lite olika pass, informationspass om utbytesstudier, MFS och så vidare. Och ni kan hitta schemat, det kommer inom kort att presenteras på hemsidan också. Sedan kommer International Office att hålla informationspass. De kommer också ha webbinar och chatt. Och sen finns det ett Instagram-konto som jag tycker ni bör kolla. Och det är LNU Abroad. Det är studenter som är från LNU som är utomlands då på utbytesstudier. Och som har kontot en vecka var och berättar lite om sina erfarenheter. Om ni vill ha mer information av mig så kan ni kontakta mig. Jag sitter i Växjö för det mesta, men jag kan ibland i Kalmar. Men ni kan alltid nå mig på mail eller telefon. Och jag är ju den som kommer ha hand om ert learning agreement och tillgodoräknande av kurserna när ni varit iväg. Jag går också ut och pratar lite om utbytesstudier. Sen är det International Office då, som är de som har hand om allt det praktiska med själva ansökan, nomineringen och kontakt med partneruniversitet, betala ut stipendier och så vidare. Och de sitter här i Kalmar på Falken fortfarande då. Jag vet inte när de ska flytta, men... Nej, det borde ju vara till årsskiftet ungefär. Okay. Eller januari kanske. Mm. Så, men då kommer de ju hit till Husforma i så fall. Okay. Så att då blir det nära till. Ja. Men ni kan alltid nå dem på outexchange@lnu.se. Ja, oh, du ska se. Du skulle jag kolla. Jag sitter bara titta på Instagram. Ja, okej. Okay. Ja, du är inne och tittar på den. Mm. Ja, bra. Den verkar aktiv. Ja. Vi ser, nu måste bytas. Tänkte gå in på den. Vi ska stänga ner den där presentationen så lätt. Okej. Okay. Jag tror det är den som ställer till. Stänga den rakt ner, tror jag. Inte det, nämligen. Vi ligger nog kvar med den presentationen igång nämligen, så att om du bara tar högerklicka på PowerPoint och så close all windows. Så. Ja, för då ska jag visa var ni hittar informationen här. LNU.se och sen student, internationella möjligheter, och här har ni allt som jag pratat om. Det, ni studerar utomlands. Det är om utbytesstudier här. Här får ni också information om när de har informationsmöte, kommer de lägga det här. När ansökan öppnas så kommer den finnas här. Och då klickar ni på den för att komma till platslistan. Mer om att åka på utbyte kan ni läsa om. Plats, ICEP till exempel här då, USAC och Erasmus stipendiet där, ser ni hur mycket det är. Finns också en praktik, MFS finns här, och där finns ju en länk då till ansökan som är öppen här nu då. Där. Och om man går här uppe på där internationella möjligheter så har vi också på fakulteterna här lite olika information. Så om man går till vår sida här, teknik, har vi ett My Modern Room här. Där har vi gjort kataloger för de olika ämnena här, där vi har tagit med de avtalen vi har inom ämnena. Mm.
Där ser vi, det finns ganska många avtal på datavetenskap. Ja, det finns väldigt många. Det var ju två institutioner som slogs ihop. Ja, så det precis, är ju... som vi fick. Det står längst ner, så står de här. Ja, med lite mer information. Mm. Ja, alltså det är samlat om varje... Vi har samlat om det. Bra. Om man inte vet vad man ska, så är det bara att ställa och gå in och börja liksom. Man kan kolla det, se hur precis. Det ser ut. Men då är detta ju bara de som vi har på fakulteten då. Sen finns det ju, de flesta åker ju nästan på de som gäller för hela, universitetet. Eller på de vi har för fakulteten då, till exempel till Hongkong då. Mm. Det är ju populärt också. Ja. Mm. Spännande. Mm. Då får vi ju hoppas att många blir intresserade nu och tar chansen. Det är ju en ganska sällsynt chans man har livet att faktiskt få åka iväg på det sättet. Sådär. Mm. Så att om ni är sugna så passa på. Ja. Har vi någonting mer att säga? Nej. Jag kan inte komma på något direkt. Nej. Men... ni är välkomna och hör av er om ni har frågor. Ja, och ni har ju i alla fall en... ni vet var ni ska börja i alla fall. Och rota i det här. Och ha lite koll på de där datumen som sagt. Så vänta inte för länge. Utan Nej, är ni sugna redan nästa höst så är det nog dags att börja fundera nu på riktigt. Ja. Bra. Ja, men tack så jättemycket för att du kom. Ja, tack själv.